Sjöminor har i alla tider varit ett effektivt vapen som är svårt att värja sig mot. Varje år hittas sjöminor eller annan ammunition i våra skärgårdar från första eller andra världskriget. Minan har utvecklats och blivit allt mer intelligent, men är ändå billig och därför mer attraktiv att använda för exempelvis terroristverksamhet. Röjdykare är en av de viktigaste delarna i sjöminröjning. I hamnar eller grunda vatten där minröjningsfartyg inte kan användas är röjdykare den enda metoden. Röjdykare kan operera såväl från fartyg som från land. Väl på plats arbetar dykarna i par med en dykledare på ytan. Röjdykare kan operera ner till drygt 50 meters djup. För att finna föremål på botten används olika sökmetoder som cirkelsökning eller rutsökning. Metalldetektorer kan användas för att finna saker begravda i botten. När dykarna når fram till minan filmas eller ritas den av. Bilderna jämförs med en databas och bästa sätt att oskadliggöra eller bärga den bestäms. Om den ska oskadliggöras placeras en laddning intill som fjärrutlöses och förstör den. Andra sätt kan vara att med riktad sprängverkan klyva den eller chocka elektroniken inuti minan. Röjdykare hjälper ofta polisen eller kustbevakningen vid exempelvis eftersök av försvunna personer eller vapen. För att bli röjdykare krävs god fysik samt ett stabilt psyke. Innan värnplikten görs en extra mönstring under några dagar där man får prova sina gränser och se om man är lämplig att bli röjdykare. Större delen av värnpliktsutbildningen sker i Skredsvik på västkusten där röjdykare utbildats sedan 1950-talet. Här finns unika dykmöjligheter och förutsättningar. Närhet till djupa dykplatser och en modern utbildningsanläggning gör utbildningen effektiv. För att orka med den ibland tunga tjänsten finns ett antal kraftprov inlagda i utbildningen. Ett är Norgerodden, där eleverna ror till norska gränsen, en sträcka på drygt 120 kilometer. Efter ett halvårs utbildning är det så dags för examen. Ett stort ögonblick som markerar slutet på en avancerad utbildning och en början att äntligen praktisera det man lärt sig. Som utbildad röjdykare tjänstgör man ofta ombord på något av fjärde minkrigsflottiljens minröjningsfartyg. Ombord är man en del av fartygens förmåga att söka och oskadliggöra minor och andra föremål på botten. Sverige bistår även andra länder med min- och ammunitionsröjning. Sedan mitten av 1990-talet har skarpa minor från andra världskriget röjts i Baltikum, bland annat av röjdykare. För att bland annat möta det ökade hotet från terroristladdningar har EOD-grupper satts upp. EOD-gruppen består av specialutbildade röjdykare som kan hantera såväl sabotageladdningar som avancerade typer av minor eller ammunition. EOD-grupperna är även utbildade till att röja ammunition på land. Avancerade röjmetoder med riktad sprängverkan eller medel att avlägsna sugminor från fartyg används av gruppen. EOD-gruppen besitter en unik kompetens och samarbetar ofta med polis och andra civila myndigheter. EOD-gruppen samarbetar och övar mycket med EOD-grupper från andra länder. Sedan flera år står en marin insatsstyrka, Svenarap MCM, beredd att med kort varsel åka ut i världen och bistå med sjöminröjning.
Förutom minröjnings- och ledningsfartyg består styrkan av en röjdykargrupp som då även ska kunna operera i vatten som är såväl saltare som varmare än de är vana vid. Svenska röjdykare är respekterade utomlands och är vana vid att samarbeta med andra nationer. Morgondagens minor kommer att bli allt mer avancerade och svåra att oskadliggöra. Det är billigt att utrusta en gammal mina med moderna sensorer och därigenom göra den hypermodern. Moderna minor aktiveras av såväl tryck som ljud och magnetik. En dykare utstrålar mycket lite av dessa. Röjdykare kan därför oskadliggöra de modernaste minor. Trots moderna obemannade farkoster utgör ofta den mänskliga handen och ögat oöverträffade sensorer som maskiner inte kan tävla med.